Hur långt är det till dess då? Ja, men vi kommer att ha trevligt ikväll. Hur långt är det till dess då? Ja, men vi kommer att ha trevligt ikväll. Då går vi och lägger oss tidigt, eller hur? Ja, ja, ni gör som ni vill. Då går vi och lägger oss tidigt, eller hur? Ja, ja, ni gör som ni vill. Då går vi och lägger oss tidigt, eller hur? Ja, ja, ni gör som ni vill. Hej! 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 Kom in, vill du ha fika? Ja, du har inte glömt va? Kom in, vill du ha fika? Ja, du har inte glömt va? Nej, vadå? Ja, du frågar mig om jag vill hjälpa till att förbereda vinterfesten. Nej, vadå? Ja, du frågar mig om jag vill hjälpa till att förbereda vinterfesten. Ja, nej, för fasen. Jag var precis på väg. Jag är precis klar. Ja, nej, för fasen. Jag var precis på väg. Jag är precis klar. Vad snälla nu killar. Nej. Vad snälla nu killar. Nej. Tack snälla Marta för att du tar hand om dem. Nej, ja, det är ingenting. Tack snälla Marta för att du tar hand om dem. Nej, ja, det är ingenting. Vad fin hatt du har. Tack. Kör du eller? Hej hopp. Vad fin hatt du har. Tack. Kör du eller? Hej hopp. Hur långt är det till dess då? Ja, men vi kommer att ha trevligt ikväll. Hur långt är det till dess då? Ja, men vi kommer att ha trevligt ikväll. Då går vi och lägger oss tidigt, eller hur? Ja, ja, ni gör som ni vill. Då går vi och lägger oss tidigt, eller hur? Ja, ja, ni gör som ni vill. Då går vi och lägger oss tidigt, eller hur? Ja, ja, ni gör som ni vill. Hej! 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 Kom in, vill du ha fika? Ja, du har inte glömt va? Kom in, vill du ha fika? Ja, du har inte glömt va? Nej, vadå? Ja, du frågar mig om jag vill hjälpa till att förbereda vinterfesten. Nej, vadå? Ja, du frågar mig om jag vill hjälpa till att förbereda vinterfesten. Ja, nej, för fasen. Jag var precis på väg. Jag är precis klar. Ja, nej, för fasen. Jag var precis på väg. Jag är precis klar. Vad snälla nu killar. Nej. Vad snälla nu killar. Nej. Tack snälla Marta för att du tar hand om dem. Nej, ja, det är ingenting. Tack snälla Marta för att du tar hand om dem. Nej, ja, det är ingenting. Vad fin hatt du har. Tack. Kör du eller? Hej hopp, vad fin hatt du har. Tack. Kör du eller? Hej hopp. Hur långt är det till dess då? Ja, men vi kommer att ha trevligt ikväll. Hur långt är det till dess då? Ja, men vi kommer att ha trevligt ikväll. Då går vi och lägger oss tidigt, eller hur? Ja, ja, ni gör som ni vill. Då går vi och lägger oss tidigt, eller hur? Ja, ja, ni gör som ni vill. Då går vi och lägger oss tidigt, eller hur? Ja, ja, ni gör som ni vill. Hej! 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 Kom in, vill du ha fika? Ja, du har inte glömt va? Kom in, vill du ha fika? Ja, du har inte glömt va? Nej, vadå? Ja, du frågar mig om jag vill hjälpa till att förbereda vinterfesten. Nej, vadå? Ja, du frågar mig om jag vill hjälpa till att förbereda vinterfesten. Ja, nej, för fasen. Jag var precis på väg. Jag är precis klar. Ja, nej, för fasen. Jag var precis på väg. Jag är precis klar. Vad snälla nu killar. Nej. Vad snälla nu killar. Nej. Tack snälla Marta för att du tar hand om dem. Nej, ja, det är ingenting. Tack snälla Marta för att du tar hand om dem. Nej, ja, det är ingenting. Vad fin hatt du har. Tack. Kör du eller? Hej hopp, vad fin hatt du har. Tack. Kör du eller? Hej hopp. Hur långt är det till dess då? Ja, men vi kommer att ha trevligt ikväll. Hur långt är det till dess då? Ja, men vi kommer att ha trevligt ikväll. Då går vi och lägger oss tidigt, eller hur? Ja, ja, ni gör som ni vill. Då går vi och lägger oss tidigt, eller hur? Ja, ja, ni gör som ni vill. Då går vi och lägger oss tidigt, eller hur? Ja, ja, ni gör som ni vill. Hej! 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 Kom in, vill du ha fika? Ja, du har inte glömt va? Kom in, vill du ha fika? Ja, du har inte glömt va? Nej, vadå? Ja, du frågar mig om jag vill hjälpa till att förbereda vinterfesten. Nej, vadå? Ja, du frågar mig om jag vill hjälpa till att förbereda vinterfesten. Ja, nej, för fasen. Jag var precis på väg. Jag är precis klar. Ja, nej, för fasen. Jag var precis på väg. Jag är precis klar. Vad snälla nu killar. Nej. Vad snälla nu killar. Nej. Tack snälla Marta för att du tar hand om dem. Nej, ja, det är ingenting. Tack snälla Marta för att du tar hand om dem. Nej, ja, det är ingenting. Vad fin hatt du har. Tack. Kör du eller? Hej hopp, vad fin hatt du har. Tack. Kör du eller? Hej hopp.